Stora havsområden är tömda på sina invånare. Havet har länge ansetts som en outtömlig resurs. Men idag vet vi att allt fler arter håller på att försvinna. På väg hem från en av våra expeditioner vill vi besöka områden i Medelhavet, Atlanten och Skandinavien. Vart kommer vi hitta rikedomen av liv som en gång fanns i alla hav? Skulle det ha någon effekt om vi fredar fler och större havsområden?